vittnar om en egoism. Let us base on the egotism. Ytlighet. Shallowness. Och girighet. And greed. Som förekommer allt mer i välfärdssamhället. And this is spreading in today's welfare state. Which is very common in very common. Yes. En kultur som jag inte kan förlika mig med. I don't feel at home in this culture. Vilket är en oroväckande utveckling. And this is a deeply worrying development. Därför vill jag passa på att ge mitt råd. With that in mind, I would like to give the advice till den yngre romska generationen. To advise the younger generation of Roma. Att inte bara se till sitt eget bästa. To look beyond their own immediate benefit. Utan även till kommande generations bästa. And also consider the well-being of the future generations. Jag vill även råda dem att satsa på utbildning. I would stress the importance of getting an education. Eftersom det är nyckeln till slutna dörrar. Because that gives you, opens doors for you. Och till ett självförverkligande. And till ett självförverkligande. Helps you realize your ambitions. Okay, visualize and realize your yes. Utan utbildning, det vet vi alla här inne. Utan utbildning blir man lätt offer. If you don't have an education, it's easy to turn into a victim. För någon annans vilja och behov. Of other people's wants and needs. Naturligtvis är jag medveten om att det finns romska barn. I'm of course aware that there are Roma children. Som klassas som mindre begåvade. Who are diagnosed with the learning disabilities. Och som sätts i särskolor. And put in special needs schools. Eller inte får tillgång till någon skola alls. Or are even denied education outright. Själv var jag 10 år gammal när jag fick börja i första klass. In my case, I was 10 years old when I started first class. Efter att min mor stött på motstånd från samhället. Since my mother met resistance from society. Hon förstod vikten av att jag utbildade mig. My mother understood the importance of getting an education. Eftersom hon visste vilket handikapp det var. Since she knew all too well what a handicap it was. Att leva som analfabet. To go through life as an illiterate. Hon tvingade mig till skolan. She made me go to school. Dagar då jag helst ville stanna hemma och lata mig. Even on days when I'd rather stay at home. Doing nothing. Being lazy. Det är hennes förtjänst att jag är här närvarande. It is thanks to her efforts that I'm here today. Och få uttrycka mina tankar. To share my thoughts. Nej, just det, för mamma. Vi äldre, nu kommer vi till det. Nu, vi äldre. As elders. Måste försöka ändra dagens unga romers låga självuppfattning. We need to help the younger generation of Romans low self rebuild their self confidence och destruktiva beteende and change their destructive behaviors och ge dem tron and give them the faith om att inget är omöjligt that nothing is impossible. Om viljan. If there is a will. Kraften. And the strength. Och modet. And courage. Vi har inte råd att fortsätta svika våra barn och ungdomen av idag. We can't afford to keep failing the young of today. Deras öde är vårt. Their fate is also ours. Och de har mycket att bidra med. And they have a lot to offer. Om de får chansen. If they're only given a chance. Och att de vet att de behövs. And if they know that they are needed. De är romernas och samhällets framtid och välfärd. They are the future of both the Roma and the society.
Jag hoppas att den unga och kommande generationen romer även inser. I hope the younger generation of Roma understand betydelsen i det skrivna ordet. Of the written word. Med dem kan